Hej på er. Annika Persson heter jag och jag kommer från Östra Göinge. Jag är klasslärare i en årskurs 2 på Västerskolan. Jag tänkte berätta för er om hur jag använder spel i min undervisning. Jag är född 1976 och inte alls någon gamer som David, utan tvärtom, har inte alls spelat mycket. Men för ett år sedan så fick jag iPad till alla mina elever i ettan. Och det har gett mig möjlighet till detta som jag tänkte berätta för er idag, som jag inte visste att jag skulle hamna i. Det som mina elever och jag har valt ut att berätta om, det är om ett spel som heter Dragon Mail. Mina elever får lov att ta hem sina iPads på helger och lov. Och det är just detta som har gett mig den här möjligheten, skulle jag vilja påstå. Det är inte ett beslut som jag har tagit, utan det är min rektor som har bestämt det. Och det är jag väldigt glad för. För det gör att jag på det här sättet suddar ut gränsen mellan skola och hem på ett väldigt bra sätt, tycker jag. Så jag låter eleverna vara experter i de spelen, och varje måndag så får de helt enkelt berätta och visa vad de har gjort på sin iPad i helgen. Och redan under förra läsåret så blev det väldigt mycket visningar av det här spelet Dragon Mail, där man föder upp drakar. Och det intresserar både tjejer och killar. Väldigt, väldigt engagerade var de. Över sommaren sen så gick jag och tänkte på att om jag inte skulle göra någonting riktigt ordentligt skolarbete med detta. Så jag startade helt enkelt hösten med ett Dragon Mail-arbete. Och vi hittade direkt ett gemensamt intresse. Jag var lite rädd att spelet kanske skulle ha svalnat över sommaren, men speltillverkarna, de är ju slugare än så de hade ju såklart gjort OS-drakar och allt möjligt. Så att eleverna var fortfarande lika engagerade och intresserade när hösten körde igång. Hur gjorde vi då? Vi började helt enkelt med att vi målade lite drakig eller kokta hönsägg. Och eleverna fick skriva lite berättelser på iPad om sina favoritdrakar. Där kunde jag också se att det var en hel del elever som hade svårt att skapa sig egna berättelser och formulera text själva. Så då backade jag bandet lite och vi skrev en gemensam dragsaga. Och jag var sekreterare och de dikterade och de röstade på vad som skulle hända i den här berättelsen. Den blev lång. Och när den var klar så tyckte de absolut att det här skulle bli en teater. Så det fick det bli. Så slutligen, får man väl säga, för 2 veckor sedan så spelades den här teatern upp då. Helt inspirerad av spelet Dragon Mail, när alla mina elever var utklädda till olika drakar i det här spelet. Och så spelade vi upp det för hela skolan och för föräldrarna och så. Och det är mycket omtyckt av barnen. De tyckte det var jätteroligt. Och jag har försökt plocka med så mycket bitar som jag bara kunnat, och eleverna har varit väldigt motiverade i detta. Mycket roligt, och jag tänker just i tider när det pratas mycket om Minecraft och andra spel, att det finns andra spel också. Det är inte alltid att vi vet om, men om man låter eleverna visa vägen så kan de berätta mycket för oss. Jag tänkte också ta tillfället i akt när jag hade lite tid här. Det är nämligen så här, och det handlar inte alls om Dragon Mail, men jag har förmånen att ha ett besök imorgon som jag tycker känns väldigt speciellt. Det ska komma fyra stycken politiker från Stockholm till min skola, och de ska titta på vårt iPad-projekt. De kommer från utbildningsutskottet och vi har chans att ställa frågor och lyfta saker som vi tycker är väsentligt kring iPads. Och jag har gått och funderat på bra frågor, men jag vill såklart också lyfta till er här. Det är någonting som ni tycker att politikerna på hög nivå, så att säga, behöver jobba för och hjälpa oss med, så att vi kan få ut det. För vi vet ju att det här framtiden, vi behöver få alla till att förstå. Och då handlar det ju liksom om lite stora frågor, inte sånt som man jobbar kanske med kommunpolitikerna med, utan lite större grejer. Så ni får hemskt gärna lägga upp det på Today's Minute eller sprida ut på något annat sätt. Så ska jag lova att jag ska lyfta och diskutera det imorgon när jag kommer till oss.